Välkommen till Lexikon, en podcast där vi varje vecka läser in en artikel från svenska Wikipedia. Detta är avsnitt 13, om hår. Hår är trådformiga proteinutväxter från hårsäckar i huden hos däggdjur. Håret har olika funktioner hos olika arter. Bland annat kan det skydda mot höga eller låga temperaturer i omgivningen, minska friktionen, till exempel i armhålorna, användas som känselspröt, till exempel morrhår, skydda mot UV-ljus eller fungera som försvar mot fiender, som hos igelkottens taggar. Hos andra djur än människor kallas håret ofta för päls. Grövre hår kan kallas för borst. Hår från hästars man och svans benämns tagel. Huvudkomponenten i hår är keratin. Keratiner är proteiner, långa kedjor med aminosyror. Det mänskliga håret kan, i likhet med huden, bli föremål för sminkning. Leddjur som humlor och fågelspindlar har hårliknande utskott från hudskelettet. Dessa består av kitin och kallas citae. Människans hår Håret består av en fri del som kallas hårskaft eller hårstrå och en i huden nedsänkt del, den så kallade roten. Roten omges av en hårfolikel, också kallad hårsäck. Invid hårsäcken finns talgkörtlar och till hårsäcken fäster muskeln musculi arrectoris pilorum. Varje hårstrå består av medulla, cortex och cuticulan. Medulla är märgen av hårstrået och finns innerst. Cortex, som är barken som omger märgen, är en mycket organiserad struktur och fungerar som den primära källan för hårstråets mekaniska hållfasthet och vattenupptagning. Cortex innehåller melanin, som ger färg åt fibern utifrån mängd, distribution och typ av melanin. Kutikulan är det yttre höljet som omger cortex. Dess komplexa struktur glider isär när håret växer och omsluts av ett molekylskikt av lipider som gör att håret stöter bort vatten. Människans hår består till största delen av proteinet alfa-keratin. Håret växer endast inne i hårsäcken, nämligen i rotens understa del, där cellerna delar sig mitotiskt. Därifrån vandrar cellerna uppåt mot skaftet, där de keratiniseras och dör. Den enda levande delen av håret finns alltså i follikeln. Det synliga hårstrået uppvisar inte någon biokemisk aktivitet och kategoriseras som dött. Hårstrået har en tillväxtfas, anagenesfas och en vilofas, telogenesfas som följer på varandra. Under tillväxtfasen är hålfoliklarna långa och bulliga och håret växer utåt med en hastighet av cirka en tredjedels millimeter per dag. Efter tre till sex månader hår i armhålan och könshår har längst tillväxtcykel, stannar tillväxten, folikeln krymper och roten växer fast. Efter en tids vila så börjar en ny tillväxtperiod och då puttas det gamla hårstrået ut och det nya hårstrået börjar växa ifrån papillen. Huvudhår har mycket längre tillväxtperioder och blir mycket längre innan det fälls. Det beror på arvsanlag. Kroppsbehåring Studier på löss indikerar att människans förfäder förlorade mycket av kroppsbehåringen för 3,3 miljoner år sedan. Det finns många teorier om orsakerna till detta. En teori är att ett könsurval lett till att mer juvenila drag selekterats fram. De flesta Evolutionsforskare verkar dock mena att allt eftersom kroppsstorleken ökar så ökar behovet av att göra sig av med kroppsvärme i snabbare takt. Människans förmåga att svettas skulle i så fall ha utvecklats ungefär samtidigt och förlusten av päls gör det lättare att svettas och på så vis kyla ner kroppen. Olika kroppsdelar har olika typer av hår. De fina hår som täcker nästan hela kroppen hos foster kallas lanugohår. Lanugohår kan även återuppstå i samband med ätstörningar som ett sätt för kroppen att hålla värmen trots bristen på underhudsfett. Från barndomen täcks sedan hela kroppen av vellus-hår, förutom på läpparna, hand och fotsulorna, vissa externa genitala områden naveln och ärvävnad. Vellushår är fjun som sällan blir längre än två centimeter och vilka i regel är opigmenterade. De stigande nivåerna av manliga könshormoner, androgener, under puberteten orsakar en transformationsprocess där vellushår omvandlas till terminalt hår, hår med kraftigare hårstrån, vilka i regel är pigmenterade, på ett flertal områden på kroppen. Eftersom folliklarna svarar på androgener, främst testosteron och testosteronderivat, kallas det även för androgent hår. Hastigheten för hårtillväxt och densiteten ökar. Olika områden är olika känsliga för androgener. Till exempel är pubesområdet mest känsligt och tjockare hår växer oftast först där som en respons på androgener. Det går emellertid inte att dra någon riktigt skarp gräns mellan vellus och terminalhår. Mellanting mellan dessa kallas intermediathår. På kroppsdelar med terminalhår förekommer ibland också vellushår. Områden som utvecklar terminala hår på både män och kvinnor är underarmarna, underbenen och pubesområden. Däremot brukar endast män få androgena hår på andra områden, som i ansiktet, skägg, på bröstet, magen och armar och ben. Kvinnor behåller mer hår som inte syns lika tydligt. Genetiska variationer bestämmer den könsberoende utvecklingen av kroppshår och kvinnor i vissa delar av världen har till exempel lättare att utveckla mustasch med råren. Sjukligt ökad kroppsbehåring med ett manligt könsmönster hos kvinnor brukar kallas hirsutism. En överdriven och onormal hårtillväxt på både kvinnor och män går under beteckningen hypertrikos. Vad som betecknas som onormalt beror inte enbart på medicinska indikationer, utan även på sociala och kulturella attityder. Huvudhår Huvudhår är det terminalhår som växer på huvudet, vilket är det mest framstående på de flesta människor. Huvudhårets främsta uppgift är att skydda skalpen från UV-strålning, vilket förklarar varför människor i heta, soliga klimat har tätt, krulligt hår. Det genomsnittliga antalet hårsäckar hos människor är 100 000. Dessa växer på skalpen som har en genomsnittlig yta på 770 kvadratcentimeter. Avsaknaden av huvudhår kallas alopeci, vanligen skallighet. Huvudets hår skyddar dock mot UV-ljus och kyla, men antropologer spekulerar om att den funktionella signifikansen av långt huvudhår är obefintlig och att det är en biprodukt av sekundärt naturligt urval, kanske till följd av sexuell selektion, då långt hår är ett tecken på hälsa och god nutritionell status. Huvudhåren har långa tillväxtperioder och en individuell hårsäck producerar endast cirka 20 hår under en persons livstid. Om håret blir rakt eller krulligt beror på hårsäckens form. Raka hårsäckar ger rakt hår medan böjda ger krulligt. Detta är genetiskt förprogrammerat men kan ändras med tiden. I normala fall har en människa cirka 80 000 till 160 000 hårstrån över hårbotten och oftast tappar man upp till 100 stycken per dag. Genomsnittligt arbetar 85 av alla hårsäckar medan 15 vilar. Håret tunnas ut när allt fler hårsäckar går i en för tidig eller förlängd vila. Detta kan ske vid sjukdom eller andra påfrestningar såsom stress. Antalet arbetande hårsäckar blir även mindre ju äldre man blir. Håret på huvudet växer cirka 1 cm i månaden, eller 0,33 mm per dag, men varierar från person till person. Dessutom växer håret i hårfästet långsammare än håret på hjässan. Hår och åldrande Grått hår uppkommer när hårrötterna slutar att producera melanin, helt eller delvis. Håret som sedan växer ut saknar därmed färg. Håret grånar normalt med åldrandet, vilket vanligen börjar inträffa i åldern 35-45 år. Om man får grått hår tidigare kallas det prematur kanitis. Yes vilket kan vara ärftligt, men också vara ett tecken på en underliggande sjukdom. En tumregel kan sägas vara att håret är prematurt grått om större delen av allt hår är grått före 40 års ålder. Med åldern minskar också antalet hårstrån. Håret blir tunnare. Omkring 50 av alla män drabbas av manligt håravfall före 50 års ålder medan samma fenomen drabbar omkring 15 av alla kvinnor i samma åldersintervall. Vid högre ålder ökar andelen för båda könen. Senilt håravfall beror troligen på en genetisk predisposition för att terminalhåren tillbakabildas till vellushår. Hos kvinnor uppträder tillståndet genom en generell minskning av hårvolymen och att hårfästet förblir intakt medan tillståndet hos män vanligen visar sig genom att hårfästet kryper bakåt. Cellbiologiskt brukar tillståndet förklaras med att androgener orsakar bildningen av hår, men de svaga resultaten när tillståndet behandlas med androgenmodulatorer tyder på att förklaringen är otillfredsställande. Efter döden det hävdas ofta att hår och naglar växer under flera dagar efter döden. Detta är en myt. Att det ser ut som tillväxt beror på dehydrering, vilket leder till att huden drar sig tillbaka, vilket gör naglarna och håret mer framträdande. Endokrinologi Inom endokrinologin skiljs mellan olika slags hår. Manligt hår är hår i öronen, övre pubistriangeln, skägg, mustasch och kroppshår, vilka styrs huvudsakligen av manliga könshormoner. Könsoberoende hår är ögonfransar, ögonbryn, huvudhår samt hår på underarmar och underbenen. Ambosexuellt hår är hår under armarna hår på nedre pubistriangeln och visst hår på armar och ben. Manligt och ambosexuellt hår beror på könshormoner samt på den genetiskt bestämda känsligheten för dessa hormoner i hårsäckarna. Kvinnor med hirsutism har inte alltid genital virilism förstorad klitoris. Hårtillväxt avgörs också av tillväxthormon, vilket styr follikelstorleken och kan bidra till hirsutism. Problem med sköldkörtelhormon kan ge problem med hårtillväxten, till exempel telogen effluvium. Höga värden prolaktin kan likaså orsaka hårväxt av manlig typ. Ju högre värden östrogen, desto längre är tillväxtfasen, den anagena fasen, av håret, medan testosteron förkortar tillväxtfasen. Patologiska tillstånd och håret Det finns flera sjukdomstillstånd som påverkar håret, till exempel alopecia, aratea. Kemoterapi för cancerbehandling leder ofta till håravfall då cellerna i hårbotten delar sig ofta, liksom cancercellerna som behandlingen riktar in sig på. Lanugo-hår på underarmarna kan vara ett tecken på anorexia nervosa. Gifter kan lagras i hårstrån i åratal, varigenom rättsmedicinska undersökningar bland annat kan se om en person utsatts för arsenik. Du har lyssnat till Lexikon och mig, Mikael Hallberg. Följ oss gärna på facebook.com lexikonpodd och twitter at lexikonpodd. På återhörande Nästa torsdag.